det är både min bil. Det är jag som är prästen som kör. Why be a dick to everybody, dude? Makes no sense. Priest driving a car. Do them Harlem shake. Alltså, du ser jävla rostig ut när du kör, vet du. Kolla mot mig. Ah. Oj, fel håll. Hello, do them Harlem shake. Okay, just let me do it. I'm just gonna... Now do the Harlem shake. Vi lämnar den här då. Ja, vi går in här med den. Skit i bilen. Wow, vad har du för jävla vapen? Har en DMR. Jag med, what the fuck? Han måste ha spannat det åt oss. Ty! Åh, gillen ser ut och camo clothing. Oh yeah! Du, camo clothing mannen. Gillen ser ut for the win. Nej! Nej! Ställer på bilen. Det kan man göra, det är inte så många som... Nej, det finns en militärgrej där. Det finns en höna. Wow! Nej! Men, vad gay! Spring, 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 spring! Vad kan jag ta Ferrarina för? Nycklarna, kannor har de på fammarens maskin. Jag kör iväg med den här. Hey, det är fel där ju.